Hela grundpremissen är så fel. Alltså, felaktig politik har bedrivits i allt för många år nu. Och man måste någonstans förstå konsekvenserna av den. Och det finns ingen quick fix. Att ha någonting som man kallar marknad och den här marginalprissättningsmodellen och samtidigt stänga ner kapacitet som vi har gjort i framförallt södra Sverige då, med kärnkraften, det vill säga planerbar effekt. Och den resan som Tyskland håller på med nu och flera andra länder. Och tro att det sen bara ska gå, att det bara ska fungera. Och Riksrevisionens rapport som släpptes idag, den visar väldigt tydligt att man har inte haft något konsekvenstänk. Så att det här resonemanget är lite som att gå in och lappa och laga på toppen. Det fungerar inte, det kommer ta bort incitamenten ytterligare. Och incitamenten för marknaden har ju varit fel i ganska många år. Man har subventionerat in förnybart. Man har inte tänkt på effekt och reservkraft under tiden, vilket ju är en förutsättning. Det här är otroligt komplex. Marginalprissättningen har ju fungerat hyfsat tills marknaden, tills det ställdes till med att man lade ner just planerbar elproduktion. Sen tycker jag det är lite intressant, för att premissen här hos panelen är hela tiden att vi måste ha havsbaserad vindkraft. Det är lite halleluja stämning över det här. Jag förstår vad det kommer av. Jag har suttit i EU-parlamentet i 3 år och EU vill ju inget annat än att ha havsbaserad vindkraft. Och just i Sverige, längs Sveriges långa härliga kuster. Det är ju dock inte den bästa lösningen, för det finns fysikaliska lagar att förhålla sig till. Kommer kanske ifrån din fråga lite grann. Jag tror så här, dåligt fattade beslut kan inte följas av fler panikbeslut. Utan vi behöver verkligen se över, var behöver vi planerbar kraft? Vilken planerbar kraft har vi tillgång till? Och hur gör vi det på bästa sätt kommande år? Kärnkraftsutbyggnad tar tid, absolut, det gör det. I väntan på det så behöver vi stödja upp systemet med annat helt enkelt.